Barn med autism har ofta kognitiva svårigheter. Därför är det viktigt att de får hjälp med att skapa struktur i vardagen. Kognitiva funktioner är de processer som sker i hjärnan när vi tar emot, bearbetar och förmedlar information. Förmågan att tänka, känna och lära de skapar ordning och begriplighet i tillvaron. Barn med autism har ofta kognitiva svårigheter vilket kan innebära problem med att tolka sinnesintryck, tänkande, inlärning, minne, uppmärksamhet och exekutiva funktioner. Exekutiva funktioner är ett samlande namn på flera olika funktioner som styrs från den främre delen av hjärnan. Vad ska jag göra? Var ska jag vara? Hur ska jag göra det? Med vem ska jag göra det? Vad ska jag göra sen? När ska jag göra det? Hur länge ska jag hålla på? De exekutiva funktionerna fungerar som samordnare av olika typer av information och ligger bakom allt målinriktat beteende. Det handlar bland annat om förmågan att planera, skapa struktur och att ha överblick. Svårigheter med detta innebär att barnet kan tappa kontrollen över vad som ska hända. Trots att man har berättat vad som är planerat så blir de oroliga. Ett barn mår bra om de vet vad som ska hända. Det är viktigt med en känsla av sammanhang. Övergångar, som att ta initiativ till, starta, genomföra och avsluta aktiviteter, kan ofta vara svårt. Det är lätt att fastna i en aktivitet och svårt att byta till en annan. När man har autism så kan det vara svårt att göra val och föreställa sig saker. För att lösa problem så måste man kunna hålla en strategi i huvudet. För ett barn med autism så kan det handla om att man inte vet hur eller i vilken ordning man ska ta på sig kläderna för att komma ut och leka. Varför behöver vi tydliggöra i vardagen? Alltså barn med autism har ju ofta kognitiva svårigheter. Eh, och då har vi sett att eh, har man svårt att organisera, planera, strukturera så är det en hjälp att ha bilder. Att eh, barn med, eller vi alla uppfattar bilder mycket lättare än eh, skriven text eller så, eller hålla det i minnet. Så om jag tänker att vi är i trafiken så skulle det vara jättejobbigt för oss om vi inte hade våra vägmärken. Så, som hjälp så ser vi att barn med autism har jättestor nytta av det här visuella stödet. Men det kan också vara så, som Gunilla Gerland sa på en föreläsning, att personer med Asperger eller autism kan ha svårare att föreställa sig saker. Och då kan det också underlätta med bilder. Vad kan det betyda för ett barn med autism att få det här stödet? Det ger ju förutsättningar för en egen kontroll och eh, på sikt också och även nu direkt så kan det öka självständigheten hos barnet. Eh, det hjälper till i övergångar. Eh, att barn med autism ofta så fastnar de i saker. Eh, de fastnar ju kanske i sina specialintressen men när de är inne i en aktivitet så har de mycket lättare att fastna där och har svårt att komma vidare till nästa aktivitet. Ja, du tittar på det här bildschemat jag har. Eh, just det här kan vara lite att ja, man blir lite mer flexibel. Man ser att det kommer att hända fler saker i den här kvällsrutinen. Eh, att man inte liksom bara ska bada utan man ska gå vidare sen för att komma i säng. Och få den överblicken, eh, det är det vi ser att barn med autism ofta har svårt för. Ja, och sen är det ju det här med förändringar och oförutsedda saker som händer. Där kan det också vara så att det är jättejobbigt. Och har man då bättre koll på vad är nästa sak som ska hända, att man har en strategi som blir lite tydligare, kan hjälpa i vardagen. Att man minskar stress och det är lättare för både barn och föräldrar.